Tjena, tjena. Reklamationsbedömning av skalet. Vi börjar med en undersökning av det. Sen vi tar det sakta. Inte så lätt alltid med kameran. Där är Alexa. Palle, är du snäll? Jag spelar in, tack. Det var utsidan. Så det är absolut inget fel på själva skalet. Här är en iPhone X, XS. Sitter perfekt. Perfekt passform. Sitter exakt som det ska. Reklamation avslagen.